Vad är en globalfond? Jättebra fråga. Kan tyckas väldigt enkelt. Det är väl bara en aktiefond med aktier från hela världen? Men riktigt så enkelt är det inte. Men här reder vi ut det. Så låt oss börja. Globalt låter som hela världen. Men speciellt om det är en global indexfond och speciellt om den följer det stora indexet, MSCI World Index, så är det faktiskt de här länderna man får. De är blått. Och Det går ganska snabbt att se att de i blått inte alla länder. Utan Det är faktiskt 23 länder som ingår i de flesta globala indexfonder. Gemensamt för de här blå länderna det är att de är utvecklade länder. Så tillväxtmarknader som till exempel Kina och Indien ingår inte. Eller, frontermarknader, de som ännu inte har blivit tillväxtmarknader. Så egentligen brukar globala indexfonder vara utvecklade ekonomierfonder. Så kan man typ tänka. Men alla fonder är ju inte indexfonder. Så hur skiljer sig en global indexfond och en aktivt förvaltad globalfond? Till att börja med, globala indexfonder brukar vara 70% USA. Så det är typ en USA-fond med krydda från lite andra delar av världen. Så är det faktiskt. En aktivt förvaltad globalfond ja, kan välja länder själv. Så det behöver inte vara jättemycket USA. Det brukar vara mycket USA, men det behöver absolut inte vara i de här nivåerna, det kanske 40-50%. En sak att bara nämna, när vi säger 70% USA, då menar vi att det är 70% av kapitalet som är investerat på den amerikanska börsen. Men man ska också nämna att på den amerikanska börsen så finns det flera bolag från hela världen som bara är listade i USA. Så att det betyder inte att 70% är exponering mot bara USA, utan det är 70% av innehaven som är noterade i USA. Och så går vi vidare till att de här har ju inte tillväxtmarknader i sina index, utan Kina och Indien ingår inte. Det kan de däremot göra i aktivt förvaltade globalfonder. Det beror på. Vissa gör det, vissa gör det inte. Så det gäller att läsa på innan man investerar. Och så brukar det vara så att globala indexfonder har en lägre avgift. Aktivt förvaltade globalfonder brukar ha en högre avgift. Men om man vill ha en indexfond där till exempel Kina och Indien också ingår och inte bara de utvecklade ekonomierna, då kan man investera i globalfonder som följer indexet MSCI All Country World Index. Det är den ena metoden. Man kan också göra det ännu enklare för sig. Den andra metoden. Man tar och investerar i en global indexfond och det här kommer bara vara utvecklade ekonomier. Här ingår Kina inte, här ingår Indien inte. Och sen kan man krydda det med en tillväxtmarknadsfond som är också index Ja nu ingår Kina, nu ingår Indien och plötsligt får man en mer global portfölj genom att kombinera en global indexfond med en tillväxtmarknadsfond. Nu har vi lärt oss vad en globalfond är, hur man kan få den att bli mer global och vad skillnaden är mellan index och aktivt förvaltade globalfonder. Lycka till!